Välkomna till ännu ett riktigt schysst avsnitt i årets skönaste videoblogg åretruntt.com. Idag ska vi snacka lite om paintballkulor. Det är de här små rackarna som vi har här. Färgglada bollar. Många tror ju att de här paintballkulorna fryser på vintertid och det är ju rätt logiskt att tro det. Det är någon vätska i och det är kallt och borde du ju frysa. Men tvärtom så är det tur nog så är det att paintballkulor blir sköra när det är kallt. Så då om man har vanliga bollar eller sommarbollar eller vad man nu ska kalla dem och spelar på vintertid när det är kallt som vi har det här i år, då går bollarna sönder i magasinet. Typ man skjuter några kulor, så springer man ut. Och då när man springer runt så skakar ju bollarna i magasinet och då går de sönder. Och då har du en stor sörja här i istället som bara rinner igenom och pluggar igen hela systemet. Så därav så kör vi med vinterbollar. Och vinterbollarna de är lite tjockare material. Och som gör då att de inte går sönder lika lätt. När det blir kallt så blir de mer flytande form som sommarboll. Och när det är varmt så är de lite mer som tuggummi. Det är roligt att spela paintball. Riktigt roligt att spela paintball. Nu under sportlovet så har vi ett specialerbjudande. Där det kostar 350 kronor i startavgift. Och så får ni spela... Så får ni extra magasinet för 100 kronor istället för 150 kronor. Så pass på nu under sportlovet. Kom och bränna av lite kulor. Det är en färgglad aktivitet. Sätt färg på dina vänner och vardag. Ja, en del snö här i paintballparken. Det är som undras är det ett lager med snö. Och det som är viktigt då i parken är då. Nigga, watch your step! Spela paintball i snö. Tror jag inte många av er har gjort. Så därför bör ni ju passa på medan ni har chansen. Hur ofta får man göra någonting man inte gjort förut? Pass på! Jävla roligt att sklatta färg på saker. Jag borde blivit målare. Mycket kärlek!